Hej och varmt välkomna ska ni vara till ännu en vinnarfilm med mig, Alexander Söderberg. Det är jag som är ordförande för Vinnarskolan. Som ni ser har jag lite problem med ljuset här i persiennerna. Det går ju in alldeles lodrätt här och träffar mig nästan rakt i ansiktet. Och det finns inget jag kan göra tyvärr för att justera bort det med den här spaken. Eftersom ljuset kommer in vågrätt. Så ni får kanske leva med att jag har de här små fina ljusstrimmorna i ansiktet emellanåt. Men det är sånt man får leva med. Det jag tänkte prata om i den här filmen, det är ju någonting som verkar vara väldigt aktuellt nu. I alla fall enligt Sveriges Radio, SVT och många andra sådana här större medier. Framförallt kvällspressen. Och det är den så här kallade Stockholmsveckan på Gotland. Ja, alltså jag har inte så mycket att säga om den egentligen. Vill man åka dit, åk dit. Jag skiter i vilket. Vill man åka dit och festa, knarka, supa, gör det. Jag kunde faktiskt inte bry mig mindre. Så länge du inte skadar andra än dig själv så bryr jag mig inte om vad folk gör med sina liv. Det var det vi ville kasta in så här i början, den här lilla brasklappen. Men med det sagt så vill jag bara säga att den här veckan inte på något sätt är representativ för alla stockholmare. Och varje år jag hört talas om den här veckan så riktigt ryser det inom mig. För att det är då jag tänker att resten av landet tror att alla vi stockholmare är ungefär så här. Så jag dryga, ska flasha, högljudda, skryter om vilka vi känner och statushets och allt det som oftast hör en huvudstad till. Eller stereotypa bilden av en huvudstad så att säga. Och jag ville bara säga att många av oss är inte så där. De flesta av oss stockholmare är inte så där. De flesta av oss har faktiskt fötterna på jorden. Och jag talar själv av egen erfarenhet. Jag har växt upp med många av de här typerna som vanligtvis rör sig kring den här veckan. Så jag vet lite faktiskt vad jag pratar om. Men jag har själv inte velat vara i den här världen. Eller inom den här världen. Under hela min uppväxt eller vuxentid överhuvudtaget. Jag har inte velat ha med sådana här människor att göra alls. Och det är därför jag känner sån avsmak när jag ser alla de här filmerna. Just för att det får hela Sverige att tro att nej, men det är typiska stockholmare igen. Så att det man då kan göra som stockholmare som inte åker dit. Och som kanske är mer jordnära. Det är att visa dig från din bästa sida. När du är ute och reser i landet. För då kommer folk få en bra bild av stockholmare. Sen kanske man inte börjar säga att man är det första man är. Det undviker jag i alla fall att säga så långt det är möjligt. Kanske om någon frågar så säger jag ju liksom. Ja men den här. Jag är från den här Stockholmsförorten. Eller ja jag bor i den här Stockholmsförorten. Och vem är då stockholmare? Det är väl många som säkert ställer frågan. Eller ja där är det. Åter en sån här definitionsfråga. Men jag kan i alla fall säga att jag är det. För att på pappas sida har faktiskt rötter i stan sedan 250 år tillbaka. Åtminstone. Och då kan man väl få kalla sig urstockholmare. Inom citationstecken. Men hur som helst, jag gör ingen stor grej av det. Överhuvudtaget. Och det är väl det jag vill förmedla med den här filmen. Att det finns jordnära människor i och omkring huvudstaden också. Vi är inte alla på Gotland den här veckan för att supa, festa, knarka och allt vad de nu håller på med där. Jag har ju läst att det är mycket droger som förekommer på dem där och mycket av de här knarklangarligorna eller klanerna och gängen åker dit för att då sälja mycket av det här till festsugna stockholmare. Och det finns så många baksidor med den här veckan som aldrig kommer fram i medieljuset. Det är mycket glitter och glamour och fest. Och alla tror att det är så himla flashigt. Och allt är så bra. Och folk är så lyckliga som är där. Jag skulle säga att det finns väldigt mycket trasiga människor. På sådana här tillställningar. Eller sådana här evenemang. Eller vad ska man säga. Temaveckor. För som sagt. Behöver du ta droger eller supa. Alkohol är också en drog, men saksam så är det ju tecken på att du inte är hel inuti. Och säkert om du behöver göra det flera dagar eller nätter i rad dessutom, då är det tecken på att du inte mår bra och försöker bedöva dig själv på något sätt.
Kanske vore det bättre att lägga de pengarna på KBT, alltså kognitiv beteendeterapi eller liknande. Kanske börja ifrågasätta vilka dina riktiga vänner och gemenskaper egentligen är. Så gör det som i alla fall. Men som sagt, det var bara en liten sån här notis jag gjorde nu när den här veckan, eller all uppmärksamhet kring den här veckan kommer ut i medierna. Det är för att förmedla att det finns en annan bild, eller det finns, finns vanliga stockholmare också. Vi är inte alla som huvudklientelet som åker dit på Stockholmsveckan. Jag vill bara säga det. Och jag förstår inte heller hur folk från övriga landet åker dit på den här veckan och bränner en halv årslön på att leva som många av de här rika stockholmarna. Så dumt. Varför ska du bränna en halv årslön på att bara se ut som någon du inte är? Och sen är du ju fattig när den här veckan är slut och får leva knapert resten av året. Alltså, jag vet inte om det här är sant, men det finns säkert några sådana personer där också. Och ja, det förstärker bara bilden av oss som dåliga, så att säga. Att de tror att vi är fler än vad vi är. Och som sagt, bakom ytan finns det mycket trasiga människor och mycket misär. Bara så ni vet, det är inte så flashigt som det alltid ser ut på bilderna och i medierna. Men det var lite så här tankar och funderingar jag hade kring den här Stockholms temaveckorna, eller vad man nu ska kalla dem, som är på Gotland och i Bjästa, där det bara ska festas, supas, knarkas i en vecka istället. Istället för att kanske ägna sig åt något annat, eller det som kanske man egentligen kan se när man ändå är där. Är man på Gotland, ta kolla runt lite bland all gammal vacker historia liksom. Och promenera i vackra naturreservaten och stränderna. Och allt som finns där. Och samma i Båstad. Så det finns mycket historia i bygderna där omkring var man kollar. Varför inte ta del av det? Och varför supa bort sitt liv och inte komma ihåg någonting efteråt? Det är också en sån här sak att många super bort sin semester och sommar. Vilket är tragiskt att se. Jag vet ju själv, för jag har själv druckit alkohol och vet vilket gift det är, även i väldigt måttliga mängder. Men att gå ut och supa skallen av sig flera dagar på raken, det kan ju inte vara bra, tänker jag. Utan då är det som sagt tecken på att man inte är hel inuti, utan har sår som behöver läkas istället. Och det går att göra på andra sätt än att ta droger. Men det var tankar och funderingar jag hade så här nu när den här Stockholmsveckan återkommer på tapeten. Jag vill bara visa att det finns en annan bild av oss stockholmare också. Alla av oss vill inte förknippas med de som åker dit. Och bara så ni vet, det är en liten minoritet av stockholmare som åker dit. Det är inte en majoritet. Det är inte så att hela huvudstaden bara åker dit under en vecka och töms på folk. Men ska stort tack för att ni kollar på och lyssnar på mitt svammel om den här Stockholmsveckan ända till slutet. På återseende om några dagar igen, och då blir det lite andra ämnen.